Jag kommer ihåg en gång när jag var nyförälskad och skulle gå genom en hage. Och där stod en massa kor. Och jag tyckte det var läskigt. Tror kärleken tog slut där. Mm. Jag är egentligen rädd för allting. Inte bara för katter och hundar och insekter och fåglar som eventuellt kommer in flygande i rummet om jag har fönstret öppet. Hundar känner på 10 meters avstånd att jag är rädd för dem och så rusar de på mig och ska bita mig eller bara skrämmas överhuvudtaget. Alltså. Jag levde både här ensam tillsammans med en tax som heter Pet som Liv hade lämnat, eller alltså taxen hade själv bestämt att den inte ville åka till Amerika. Mm. Utan den ville stanna här hos mig. Och vi gick här för oss själva ensamma och tittade på tv på kvällarna, taxen och jag. Mm. Och sedan på dagarna så låg taxen här. På den här bänken. Och jag satt där borta vid skrivbordet och så skrev jag viskningar och rop. När Liv och jag började att leva tillsammans så var taxen fruktansvärt svartsjuk. Och jag var ju rädd för henne, för hon rusade ju fram och nafsade mig i byxbena och skällde våldsamt. Och en natt så kunde jag inte sova, det var månsken och det var 20 grader kallt. Och så gick jag ut och så tog jag Pet med mig. Och sen så gick vi in i skogen. En ganska bra bit och sen så stannade vi och så tittade jag på Pet. Och sen sa jag, Pet, nu ska du veta en sak. Om du fortsätter att trakassera mig så kommer jag nu att binda dig här vid ett träd. Och sen kommer du att, det gör inte ont, det är inget obehagligt, men du kommer att frysa ihjäl. För jag går hem och säger det att Pet sprang ifrån mig. Och Pet stod och tittade på mig. Och svansen låg på snön. Och hon var oerhört dyster. Och så gick vi hem. Men aldrig efter det så gav hon sig på mig. Så jag förstod, taxar är väldigt kloka djur. Vi blev väldigt fästade i varandra. Jag tyckte väldigt mycket om henne. Det finns ju en vers om taxen. Kallad, jag kommer ej genast, men strax är ej född till hund, men till tax.